Hemliga dokument avslöjar, Madeleine reser hem till Sverige utan Chris. Nu avslöjas det att Madeleine reser till Sverige, utan maken Chris. Detta rapporterar Expressen. Paret har bott i Florida i snart 6 år och i sommar ska flytten äntligen ta paret hem till Sverige. Hovet har sedan tidigare bekräftat att kungligheterna anländer till Sverige i mitten av juni för att kunna akklimatisera sig. För det svenska folket har flytten varit efterlängtad, eftersom prinsessparet varit iväg från Sverige under en så pass lång tid. Men när det äntligen verkar vara dags att resa hem visar det sig att prinsessan Madeleine reser utan maken Chris Wanil. Expressen har nämligen tagit del av nya dokument som visar att prinsessan Madeleine, parets 3 barn och deras barnflicka är bokade med 2 biljetter, först inrikesflyg till Newark, flygplats i New York, och sedan till Stockholm. Därmed kommer inte Chris Wanil åka med på samma flyg som Madeleine och deras barn. Men hovet har tidigare berättat att flytten ska ske i etapper. Kommer resa ekonomiklass. Dessutom bjuder hemresan på information man kanske inte hade förväntat sig när det gäller kungligheter. På inrikesflyget, som ska ha bokats genom en svensk resebyrå, är familjen bokad i ekonomiklass. Platsen är dessutom placerade nästan allra längst bak på flyget från Florida. Inte heller någon mat ingår i resan. Däremot har svensk ambassadpersonal ansökt om ett snabbspår genom säkerhetskontrollen för familjen och barnflickan. En tjänst som amerikanska UD ansvarar för. Den är dessutom speciell och erbjuds bara särskilt viktiga personer på ett begränsat antal flygplatser i USA. Fortfarande osäkert kring Chris Wanils ankomst. Expressen skriver att det fortfarande inte finns något spikat datum för när prinsessans man Chris Wanil ansluter till resten av familjen i Sverige. Men eftersom han har ett nyregistrerat bolag i Sverige så kommer han såklart anlända någon gång under sommaren. Däremot kommer han, väl bosatt i Sverige, behöva resa mycket med jobbet, precis som han tidigare gjort.